väg. Nu rullar vi mot första steget på resan och det är att köra till Trondheim där vi ska flyga ifrån. Det var smidigast så. Så mot Blinkfestivalen. Yay! Alltså Sara, jag har inte behöver pass. Behöver man pass? Har du glömt? Nej men vadå glömt? Man behöver väl inte pass för att flyga till Norge? Men jag insåg det nu när man ska checka in att ska man ha pass? Jag trodde det, men Ja, alltså jag har ju min legitimation. Ja. Jag tänker att det borde räcka. jag har ingen aning. Vad bra! Nu vill jag har med mig mitt vapenpass och så tänkte jag aktivt att pass behöver jag inte. Nej. Men du har pass? Ja, jag tog med det. Jag tänkte att man Ja, har pass. jo exakt. Ja, vi får se då. Så har vi satt oss ner och ska käka en liten mellis. Jag hittade en overnight oats. Det ser bra ut. Och vi är riktigt redo här vid gaten. Vi kommer inte komma närmare detta. Så vi ska flyga först till Oslo och sen har vi en kort mellanlandning och sen Stavanger. Framme på hotellet och resan gick faktiskt otroligt smidigt idag. Det är inget man tar för givet när man reser med vapen. Så nu har vi checkat in på hotellet, vi har ätit kvällsfika och ja, imorgon ska vi väl se vad Sandnes har att erbjuda. Vi har ju en lugn dag innan vi racear upp för Lysebotten på onsdag. Så det blir nog bra. Här är utsikten från hotellet. Vi har ju tävlingsbanan här. Vi har i alla fall tävlingsbanan här utanför. Så den hinner man ju studera lite fram tills på fredag när vi kör skidskyttetävlingarna. Vi tänker att vi ska gå och leta ett bakeri med någon god bulle. Och jag fick upp en på TikTok så vi ska se om det blir bra. Kolla. Hej! Oj, kolla det där. Det är pistache croissant. Oj, den är enorm. Är det han som har mördat någon? Han har blod på Nej, är fan det. Jag tänkte också lite så här, vad har vi för förväntningar? För Blink. Jag vet inte om du relaterar, men jag är mest här lite för upplevelsen. Vi är ju så mitt egentligen i sommarträningen. Men nästa helg så är det ju också guldskidskytte-SM. Så är man bra att få in lite hårda pass. Träna på att tävla och allt det här med skyttet. Det blir som inte riktigt samma sak. Man kanske har träningstävling, men det är lite mer seriöst när man har en riktig nummerlapp och man tävlar. Det blir typ extra mycket nu när man tävlar mot folk man inte tränar med varje dag, tycker jag. Det är kul att se. Ja. Om man står så. Ja, verkligen. Och Blink verkar ju vara ett otroligt arrangemang. Så det är kul att vara här och få uppleva det. Och att få uppleva den här. Oskar, är du redo för dagen nu eller? Jag är så jävla redo. Reflexväst med. Mopeden här. Jag är redo.
Vår support är redo och det är vi också. Nu är vi på väg till färjan som tar cirka 2 timmar in i fjordarna. Vandring. Det ska bli kul. Jag känner att man vet inte riktigt vad man ger sig in på och det är väl bäst så har jag hört. Ska vi ombord? Men tack snart. För det blir inte kö. Bra K! Bra K! Direkt efter målgång. Det var kul alltså. Det var jättesvårt att veta liksom hur långt det var kvar och allt sånt. Men ja, jätteroligt. Ja, men då var det ju absolut så att jag är lite nybörjare på det här fortsatt. Och jag har skaffat mikrofoner men inte lärt mig hur de funkade. Men, ja, men här har ni 2 tjejer som också tyckte att det var jättekul att åka upp för backen. Och gjorde det riktigt bra också. Så, och sen får vi hoppas att jag har löst mikrofonerna till nästa gång. Nu ska jag se om jag har fått den här micken att funka. Vi sitter på båten på väg tillbaka. Och jag försöker få den här micken att funka. Idag är det fredag och det är race day. Vi tävlar i eftermiddag så nu är vi bara ute på en liten jogg. Vi ska upp till något form av utkiksplats tänkte vi för att se hur det ser ut här. Vi får se lite hur mycket tävlande det blir idag. Det är en skyttetävling först och sen är det ett kval inför supersprintfinal. Så jag tror finalen så kör det 14 personer och så är det några som är direkt kvalificerade. Så det kan bli lite tufft att ta sig dit. Men det är bra träning och bra liksom, skytteträning att det är verkligen på allvar. Och man får inte bomma för då är det kört. Så ja. Nu såg man ingen utsikt. Ni får se utsikten snart. Wow, vilken utsikt. Det skulle ha varit lite mindre moln kanske. Vi ska se här ute på kanten. Fun fact om mig då, men jag är lite höjdrädd. Och nu mår jag riktigt dåligt. Alltså nu blundar jag. Kolla! Ja men alltså, jag får liksom svindel. Men fint! Och nästa utkiksplats. Nej, det är träd. Redo för avfärd? Ja. Nu kör vi! Nu är vi på inskjutning. Och det blåser lite. Det ska bli riktigt spännande. Alltså jag tror att man kommer stå där och skaka som ett litet asplöv fast man liksom inte har någon belastning. Det blir ju verkligen alltså ett adrenalinpåslag som man liksom inte liknar någonting annat.
Först ut har vi startnummer nummer 1. Hela dagen. Superstart. Nu har vi kört skyttetävlingen och alltså jag är ju fortfarande helt shaky. Det var riktigt... undrar om man ser här kanske. Ja, kolla. Jag kom typ sist. Men det var inte jättelångt bort. Ja, jo, 7 sekunder. Jag hade 4 träff och sen var det riktigt svårt att få ner den där sista pricken. Så ja. Men nu är det bara att ladda för skyttetävlingarna. What do you say about the race? Yeah. Is it someone in final? Yeah? No. No final. Tomorrow, new chance. Nu är vi på väg ut och ska kolla på finalen. Vi gick då inte vidare. En liten kort race report. Det var väldigt vingligt liksom att åka på rullskidorna. Vi hade inte fått åka på banan innan start. Så det var faktiskt ganska svårt. Sen, jag sköt 2-0 och jag är egentligen inte liksom missnöjd. Det var helt okej. Det var lite vad det var. Bra träning. Och nu har det börjat regna lagom till att finalen ska gå. Men vi ska väl försöka kolla på den och heja på Elvira som gick till final. Eller ja, i och för sig, hon hade ju wildcard men hon gjorde det bra i kvalet också. Så att jag tror att det kan räcka långt. Vi har gjort vårt jobb nu som hejaklack. Yay. Och det tror det blev en 6:e plats för Elvira i finalen. Och nu laddar vi för konsert ikväll. Nej, men vi ska väl gå bort och kolla på Madcon lite senare. Det blir göj. Vi hann se den enda låten som vi kände igen. Så det var skoj, men det var bra. Det var med oss. På väg till dag 2. Jag känner lite att man vill ha lite revansch för igår ändå. Man vill ju ta sig längre. Men att det ändå är liksom fokus på att göra rätt saker. Att det är det som tar en långt. Sverige, det gäller att träffa. Exakt. Ja, det är egentligen det. Alltså, så länge vi träffar idag så går vi vidare. Ja. Det siktar vi på. Då var jag tillbaka på hotellet för en liten omladdning. Jag vet inte ens vad jag blev, men jag är vidare till semifinal i alla fall. Det var väldigt blåsigt och faktiskt riktigt dåligt skytte i min kvartsfinal. Så jag kom vidare med 5 bom. Det är ju verkligen inte skidskytte. Det blir liksom, det är mer av en show och ja, men det blir så himla intensivt. Så det viktigaste var i alla fall att ta sig vidare och det gjorde jag med mina 5 bom. Och dags att ladda för semi. Och där, alltså nu är verkligen förväntningarna för semin att få till ett bra skytte. Och det ska ju gå att hantera liksom stressiga, blåsiga situationer. Så att det är det jag verkligen ska försöka och jobba med nu på semin. Nu står vi här och håller koll på den andra semifinalen. Jag har just nu sista Lucky Loser-tid. Det kan bli tajt. 9-10 hade du va? Ja, de har 2 minuter på sig. Nej, ingen tid. En träff till. Ja, en träff till så hade det gått. Ja, det var allt för idag då. Och allt för den här bilhelgen. Där tog det ju som sagt slut och ja, men en bom till och det hade räckt till final. Och jag tror att det är typ bra för mig att träna på det, att
veta att är det en bom till eller en träff till så ja, men kan det gå bra och det behöver jag träna på. Jag tyckte faktiskt att det kändes väldigt bra i ligg. Jag träffade de 3 första skotten och sen så kommer en liten tanke i mitt huvud som säger nu måste det gå fort också. Och då drar jag av de 2 skotten utan att egentligen göra jobbet som jag ska och då blir det ju bom. Så det är väl en bra lärdom då till nästa helg då vi ska köra SM. Och förutom det så tycker jag att det har varit sjukt roligt att vara på Blink. Jag tror absolut att jag kommer hit flera gånger. Kul att ni har velat hänga med på vloggen och att ni vill fortsätta hänga med förhoppningsvis. Tack och hej!